Hey. Tjena. Hej, skolan här. Jättetungt att det är, för ni går ju knappast på skolan. Nej. Men att skicka civilsnut och helikoptern är väl lite väl, va? Ja, det är så det går ut. Man vet inte vad ni gör här. Jag har sett att ni har hoppat på taket. Buskarna. Jag var ju cool på klippet i alla fall. Fan!